välkomna tillbaka till en ny stallvlogg. Idag är det söndag den 23 juni. Klockan är 10:34. Det kommer en häst hit snart som jag ska rida på ridbanan klockan 11. Men innan dess så sitter vi och kollar på våra nya band som vi har fått till våra pannband. Kolla här vad många nya fina band vi har beställt. Alltså jag älskar de här superglittriga. Men alltså de här svarta Bonnie måste ha ett av dem. Och lite annat. Nej men så att jag ska rida den hästen nu snart. Och så hörs vi efter det istället. Men jag ska bara säga att senare idag så ska jag på terrängträning med Bonnie och filma med GoPro efter era önskemål. Nu har klockan blivit 1 och vi har suttit nere vid det lilla stallet här och gjort lite pannband. Eller vi håller på att göra det, jag gick upp för att hämta kameran och så för att jag hade glömt den här uppe. Men det gick bra att hoppa den här hästen i alla fall. Och nu måste jag vänta för att någon gång mellan 1 och 2 så kommer det några som ska sova med sin häst här. Eller de ska ha två hästar här, i så här gästhästar i natt. Ja. Så jag ska visa dem var de ska vara. Och sen ska vi göra lite mer pannband. Sen ska jag äta. Och vid 4:30 kommer Frida hit. För att vid 4 så ska vi åka på träningen. Vi ska på träning i Borås idag. Ja. Yeah. Men ni ska få se, för jag har gjort ett nytt pannband till Bonnie. Så jag tänker att hon ska få ha på sig idag. Kolla här. Johanna, hon är känd från paketrullett. Malin, känd från paketrullett. Sen har vi vår profilryttare här, Daniel. Tjena, tjena. Vad mysigt ni har det. Får vi se vad vi har för pannband? Vad ska du ha, Daniel? Vad har du ditt? Mitt är här inne. Ja. Mitt nya. Det kommer vi se på din Instagram sen också, eller hur? Ja, givetvis. Woho! Där kommer jag att lägga upp. Alltså följ honom. Nu kanske, eller när jag kommer hem. Kolla vad fint. Det ska bara på knappar på det. Ja, precis. Det bara och vi har lite kaos här inne, ja. Men ja, det gör inget. Och Bonnie fått sånt här typ guld och mörkblå sammet. Knappar ska på. Och vad får Millan? Oklart. Och hon får kanske svart. Får jag se? Ja, men det är inte han. Nej, jag får inte se. Okej, alltså Malin gjorde så här till Millan med så svart satin och svart bling och det var så fint så att jag tror att vi får nog sälja det istället och så vill jag ha ett sånt här till Bonnie för att helvete vad snyggt. Ja. Nu svär vi inte här, Jonna. Mm. Jag gjorde ett sånt här armband. Tänk Millan och Bonnie har matchande. Mm. Så alltså, nu har vi suttit och gjort pannband jättelänge. Så att klockan har blivit 3. Och vi ska åka till träningen vid 4. Och jag har inte packat eller gjort någonting än. Så att det är dags att avsluta den här pannbands- och armbandsverksamheten nu. Men jag har gjort ett svart armband då. Och matchande pannband. Så vi kommer vara så fina idag. Men jag ska köra fram lastbilen. Vi kan börja packa den kanske. Och jag har lite saker där nere som ska upp med. Men, ja. Men det jag ska göra först är. Att. Jag ska lägga min GoPro på laddning. Så att jag kan filma med den. Sen ta in Bonnie. Och hoppas att Frida kommer i tid. Och Linda. Ni vet hon som fuskade på paketrullet. Hon ska hänga med också. Shit vad varmt det var bilen. Kolla här vad fint det blev. Nu är klockan 4:15. Simsalabim har kommit. Och Bonnie är inne. Linda, hjälp mig borsta henne lite så ska jag packa i ordning alla saker. Men jag tror att jag har med mig det mesta redan. Men alltså det, jag har fått stressa så eftersom vi gjorde pannband så himla länge. Så att jag har inte sån strukturerad kontroll som jag brukar ha. Så jag tänker att vi går ut och tar en liten kik i lastbilen. Se om vi har glömt någonting. Här kommer Frida, hon har på sin Backstreet Boys tröja som hon alltid har på träning. Är det en turtröja kanske du har? Jajamän. Okej, nu kollar vi här. Ja, här ska du in med. Ja. Vi har med sadlar. Sadeljordar, 2 stycken. Har du schabrak med dig? Ja, du hade det på sadeln där, du som en sån. Du är en sån du. Men det var den som var det. Ja, men jag tänker att du har det på sadeln. Jag har ju mitt över så. Okej, är det bättre? Ja. Du har också säkerhetsväst med dig. Två säkerhetsvästar. Hö där i. Extra hö. Stövlar. Hjälmar. Sporrar. Handskar. Kylera. Vatten.
vatten och svamp och svamp och svamp av mig efter. Mash antar jag att det är Sims Mash. Bonnie Smash. Broddar, alla broddar och skiftnyckel och så vidare. En extra skruvmejsel. För att jag har alltså broddar med skruvhål i, så att ja, det är därför man undrar. Skydd, boots, framskydd, bakskydd. Träns, fantastiskt pannband. Träns, tyglar, förbygel. Det var nog det. Så, klockan är 16.02, så att någon minut sen eller så, men det är lugnt. Vill du lasta henne? Jag kan lasta. Ja. Men, nej, jag är inte så bra. Nej, jag kan ta henne. Tack. Så att nu ska vi bara lasta häst i Sanna, och sen ska vi åka. Ska det bli kul, Bonnie? Ja, kanske. Men du har fått ett nytt pannband idag. Det ska bli kul. Just det, nu har inte jag öppnat dörren här. Ja. Oj. Har du sett mitt nya armband, Frida? Ja. Har ni sett mitt nya armband? Jag vill ha ett armband också. Mm. Det är bara att beställa. Så, well done. Så. Det är din Sanna. Det är din smissister. Hej, Bonnie. Hej, ska vi ta bort kedjan? Sätta fast dig. Kan du försöka inte kasta ut allt hö här över? Nej. Okej, nu är vi framme. Klockan är 17.27 och vi skulle börja vid 18, men det var lite för senat, typ minst en halvtimme. Så att vi går och kollar lite på någon grupp som är innan. Så hästarna är broddade. Jag står på mig hjälmen och västen, och sen ska vi gå bort mot banan. Bonnie tränat klart och det gick inte så bra. Alltså det gick, ja, hon hoppade några små hinder, men sen så hon vägrade
Alltså det var inte det att hon vägrade hoppa, utan hon vägrade gå någonstans överhuvudtaget och så. Men vissa dagar är hon ju så. Men ja, alltså hon är söt ändå. Men Frida och Sims var jätteduktiga i alla fall. Och Bonnie hoppade i några hinder, så ja. Kolla ändå vad söt hon är. Det är riktigt tur för att jag är så söt. Ja, sen, hon ser ut som ett lamm så som på den där. Men jag kan inte vara arg på den. Jag älskar dig Bonnie. Fast det är just det, det är ju ingen annan som gör det. Alla andra tycker liksom att du ska bli korv. Men jag älskar dig Bonnie. Jag kommer alltid älska dig. Mm. Linda, älskar du Bonnie? Ja. Ja, du har en till kompis Bonnie. Mm. Gud vad bra. Ja. Ja. Men nu ska vi brodda av och ställa in dem i lastbilen. Sen ska vi till McDonald's. Ja, Bonnie är inte, det är inte bästa humöret idag. Så hon välter precis ut typ all sin mash här. Men ja, hon har lite kvar i alla fall. Älskar dig Bonnie, älskar dig. Okej, nu har vi stannat på McDonald's i Ulricehamn. Jag ska äta. Det blev inga morötter till dig idag Bonnie. Kolla här vilket bra fack för pommesen. Alltså jag har alltid undrat vad det här paketet är till för. För man kan liksom inte, att det går inte att ställa en dricka eller någonting där i. Men den är till för ett paket pommes. Alltså man får bord till dippen. Och så falafel. Och du tog, vad fint de är till början. McVegan är det faktiskt. Vad fint de har. Mm, jag tänkte det, men det är väldigt lätt. Man får inte äta djur här inne. Frida gör det dock. Helst inte. Man får inte äta djur om man sitter så nära mig i alla fall. Nu är vi hemma igen. Oj. Och här bak ser det fruktansvärt ut som vanligt. Men ni är söta i alla fall. Kolla här. Bonnie, har du ätit upp ditt här men inte Sims? Det är ovanligt. Eller Sims har du ätit av här på Bonnies sida? Oklart. Det värsta nu då. Packa ut allting. Ta ut er ska vi göra. Men det är ganska kul för ni är söta. Men ta ut det här är inte roligt. Nej. Du ska få sova i boxen i natt Bonnie. Du ska sova i boxen. Ja. Alltså klockan är 10 nu, Bonnie är nere i sin box. Men jag hade inte gjort i ordning någon mat till henne så... Eller hon hade fått, jag hade gjort i ordning müsli men inget hö. Så jag ska packa hökläder nu och ge henne. Och även hennes mamma Vella. För att Vella drog av sig en sko i hagen häromdagen. Och är alltså jättesvullen i benet. Så att jag ska försöka få en tid hos veterinären imorgon. Hovslagaren var här idag men kunde inte hitta någon hovböll eller någonting. Som man kanske hoppas att det var. Men ja, så jag ska försöka få en tid hos veterinären med henne imorgon i Mantorp. Så att Bonnie får ju sova in. Vella sover ju, då sover vi ju typ lösdrift annars båda två. Men eftersom Vella är skadad så står hon på boxen. Och då får Bonnie sova där med henne. Men Bonnie gillar att sova inne så att det gör ingenting. Men packa här till dem nu då. Godnatt älskling. Godnatt älskling. Natty Bonnie. Älskar dig. Godnatt. Godnatt. Godnatt Vella. Natty. Det är Bonnies mamma. Mm. Jo. Okej, nu är de nattade här nere. Ja, de har fått mat så alltså. Och jag har gjort i ordning lite mash till Frank och... Ni kan få tänt en liten stund till, okej? Okay? Ja. Till Frank och Millan som går nere på betet. Så att jag ska åka ner med lite mash till dem innan jag åker hem. Sen ska jag åka hem för klockan är... Klockan är så mycket att det börjar typ bli mörkt ute. Jag gillar att gå lägga mig tidigt egentligen, men... Vi är till Frans och Glansig. Just det, jag har ju inte tagit ut alla saker härifrån heller. Men jag har tagit in sadel, träns, hjälm och väst. Så jag tänker jag ta ut... Nej, hjälmen har jag inte tagit ut för den är visst här. Vi tar ut den också så tar jag och sopar och tar ut alla tomma hinkar och sånt imorgon. För att om någon stjäl det så... Alltså jag skulle inte göra så mycket om någon stal det, så... Ja, för att jag orkar inte det nu. Men mina solglasögon också. Så. Resten gör inte så mycket om någon skulle stjäla liksom. Alltså jag tror inte att någon gör det men. Alltså jag orkar faktiskt inte den här. Det gör jag inte. Så jag ska flytta. Frida har mockat den i alla fall. Yay. Men jag ska ställa upp den. Så att den inte står mitt i vägen. Och sen ner till Fransi. Vart är de? Jag ser bara Millan där.
Undrar var Frank IG är. Han kanske har rymt. Så nu har jag ställt ut en hink med mash till Millan och en hink med mash till Frank. Men jag hittade dem inte. Jag såg Millan här borta någonstans. Men jag ser inte Frank och nu ser jag inte heller Millan. Så att de har väl gått till skogs. Alltså de brukar komma när jag kommer för de vet liksom att jag brukar med mig mat eller något gott. Men inte nu. Så jag går väl och letar. Kan jag passa på att leta efter alla Franks flughuvor och sånt som han tar av sig här i hagen. Frank IG och Maleficent. Vart är ni? Hallå? Nej. Hej Frank. Du har inte badat i diket igen va? Alltså, det är så äckligt men Frank typ gillar att bada i dikerna som är här borta i hagen. Och det är typ så här orange, äckligt, jätteäcklig så här gyttja som han badar i. Alltså ett år var Frank orange typ varje dag när jag tog in honom från hagen och jag fattade inte hur han kunde vara orange tills jag fattade att han badade i dikerna. Men jag hittade en flugva. Men den du har nu har du fortfarande på dig. Det var ju för jävla bra då. Kolla. Och här har vi en annan dag. Men den kan ju du få på dig då, Milan. Ska ni vara i skogen och leka? För att jag har precis lagt ut massa så här mash till er. Men om ni vill kan ni ju... Alltså ni kan ju vara i skogen och gå och äta mashen sen. Ni gör som ni vill. Milan. Ja, du också flugga va? Och Frank. Jag har ju lagt in er mat men den är ju längst ner i hagen nu. Så det är ju bara att börja vandra. Och inget springandes nu utan vi går lugnt och sansat bakom mig. Okej. Okay. Det gör de inte alltid. Men hallå, det fanns typ en stig här. Vi kan gå på den. Eller typ stig, vet jag inte. Var det väl gott gräs där eller? För då har ni betat ner liksom som en kal fläck. Gå på led nu bakom mig här, ja. Kolla vad väl uppfostrade de känns när de går så här tamt bakom mig. Så ser det inte alltid ut. Men jag tänker att jag ska passa på att avsluta den här vloggen medan vi går den här vandringen mot marschen. Tyvärr så blev det inte så roliga filmer då på terränghoppning idag. Jag får försöka en annan gång. Nej men alltså Bonnie vill inte dra. Ibland är hon sån vissa dagar. Alltså helt ärligt, då går du inte ont typ, får göra någonting. Men det är så här, folk... Alltså det är så många som säger till mig bara sälj hästen och gör korv av henne för att hon är så dum liksom. Men alltså jag tycker inte det. Jag tycker inte att hon är dum. Spring inte. För att, alltså jag kan ändå förstå Bonnie. Alltså det är så här, typ... Om någon tvingar med mig till Liseberg till exempel. När jag inte känner för att vara på Liseberg. När jag liksom är på alltså, så här dåligt humör. Då kan inte jag springa runt och åka alla karuseller och vara glad och så här. Utan då kanske jag sätter mig på en bänk och tjurar. Och det är liksom lite det Bonnie gör. Och jag är ju inte alltid det. Det är ju ibland. Så att alltså, jag förstår den ändå. Så att, oh ja. Alltså så här. När folk säger typ, men sälj henne och köp en snällare häst. Alltså det är så här. Ja. Men om din unge är jobbig då, ska du adoptera bort den och adoptera en ny unge? Alltså nej, det funkar inte riktigt så tycker jag. Jag vill ha Bonnie. Jag vill hellre ha alltså Bonnie som jag liksom tycker om och hela mitt hjärta. Än ha en snäll häst. Jag har hellre den här som jag kanske är lite elak ibland då. Men jag tycker inte att hon är elak för att jag förstår den. Hon är snäll mot mig tänkte jag säga, men det kanske hon inte alltid är. Men... Oh, ja, hoppas ni fattar i alla fall. Ja, bra. Frank vet att den gröna är hans här. Han får ju tillskott sånt, får inte Millan. Jag vet inte varför man gillar mest att äta den gröna hinken. Ja. Oj, Frank. Är det mumsigt? Ska du berätta vad det är du äter för någonting? Okej, jag äter mash. Sen äter jag lite så här tillskott och så från Emin. Lite olika. Ja, jag tror att det är för att jag ska bli stark och få mycket muskler. Ja, det är ju för dina leder, Frank. Ja, just det, musklerna, ja. Ja. Ah ja, men tack så mycket för att ni kollade på den här videon i alla fall. Och glöm inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Hejdå!